Varmt välkommen till Framgångspodden, Lasse Åberg. Tack så mycket, tack. Så roligt att ha dig här. Er? Hur tillhör de ungdomar som niar? Och det jag tycker är också lite extra roligt, det är att av alla de 270 intervjuerna jag har gjort så har jag aldrig sänt en podd på den eminenta gästens födelsedag. Nu sitter vi lite tag innan födelsedagen, men nu är det din födelsedag, så grattis på födelsedagen. Tack så mycket, tack, tack. 79 år. Ja, usch, påminn mig inte. Ja. Jag har en present till dig också. Och det var nämligen så att den här slog jag in och då tänkte jag att jag vet ju också att du gillar ju julen och allt som hör till. Så jag slog in en julpapper med lite Lucia glitter och sen... En flaska bananlikör. Eller? Nej, det är en flaska vin faktiskt. Ja, tack. Från Australien. Heders. Ja. Den kom hit med bananbåten. Jaha, titta. Ja. Jo, bananer har varit en del av mitt liv faktiskt. Ja, vad brukar du få så här en dag som denna på din födelsedag? Hur ser det ut? Får du någon banan på sängen eller något? Eller? Vi är inte så hårda på att fira födelsedagar på det sättet. Så att, och i min ålder förtränger man dem helst. Men min fru kommer att äta något gott, naturligtvis. Kära frun och jag. Och sen kommer väl... sonen och datorn att ringa, säger jag. Mors. Det är ungefär allt. Känns det kul att fylla år? Eller känns det bara för jävligt? Nej, jag kan inte säga varken eller där. Jag tycker det är... Tiden flyter på. Och det är inte så märkvärdigt. Alla gör det. Så att... Ja, det är okej. Men... Så eller känns det jobbigt att bli 80 då nästa år, eller känns det kul? Ja, det är inte jag, känns det som. Det är en 80-åring, det är ta med tusan inte jag. Det är någon annan figur som ser skröplig och gammal ut. Så jag lever i någon falsk självbild där. Ja. Jag är ung och frisk och spelar tennis, och vilket jag gör fortfarande. Så vidare, så att sikta mot 100-årsdagen. Om man kollar på ditt liv som det nu då, vad har du för rutiner då för att göra de saker du tycker är kul och hålla i form och sådana grejer? När brukar du gå upp på morgonen och sånt? Ja, ingen dag är den andra lik, kan jag säga i alla fall. Men frun chillar upp lite tidigare och jag ligger väl och drar mig till 8:30, någonting sådär. Och sen drar dagen igång då med en lång frukost med mycket nyttigheter. Och sen är det vad är det på det då? Dagens värv, ja, det är massa saker. Det är grape juice, ägg, müsli, yoghurt, halv kiwi, halv personfrukt. Vad är det mer? Katten och jag delar på ett ägg faktiskt. Okej, okay. Är det att ni... Katten vill ha gulan, så jag får ta vitan. Du ritar en del katter också. Katter kan man ju känna, jag har haft både katt och hund. Men jag har en katt som storebror. För att den var 5 år äldre än jag. Jag var liten. Jaha. Jag kände alltid att min katt var min storebror. Är det kattår då du räknade? Räknade människor? Människor. Jaha, oj. Så den var ännu oj. Äldre var han. Men han levde tills han var 19. Så blev en... Ja, en del är sega. Ja. Vi har också en gammal katt. En gammal dam. De går sin egen väg. Men du ritar ju en del katter. Eller målar. Vad tycker du om katter? Är de så lömska, känner du? Lömska varelser? Ja, det finns ju ett saying som det heter nu för tiden. Att hunden tror att han bor hemma hos dig och katten tror att du bor hemma hos honom eller henne. Så det är självständiga djur och det passar väl oss väldigt bra. Så vi inte... Vi försökte med hund för 40 år sedan, men vi var inga hundmänniskor. Det var inte så lyckat. Vad gick fel då för något? Jag orkar inte gå ut och gå med den? Nej,
vi skulle ha trimmat jycken då. Den skällde på och försökte bita cyklister. Och då skulle vi ha gått i slags hundskola med hunden, men vi gjorde inte det. Nej, det var inte så bra. Nej, den får man skippa. Av de här åren som har gått hittills nu, 79, vilket år, är det något år eller någon tid du känner så att men det här har varit nog den bästa tiden i mitt liv? Då skulle jag nog säga när jag kom in på Konsthögskolan. Det förändrade mitt liv radikalt. Jag kom in 1960 där och gick 4 år på Konsthögskolan och fick en sån här magisterexamen i grafisk form. Och det var en revolution i mitt liv. Från en arbetarklass, lägre medelklass till att träffa en massa konstnärliga elever helt enkelt. Ofta barn till andra konstnärer och ett helt annat sätt att tänka och det här med form och bild och så vidare. Så det var en stor grej för mig faktiskt. Och sen var det runt så det 200 som söker in och de tar in 20. Ja, det var 225 som sökte till grafisk form. Jag hade tur som kom in där. Vad var det för antagningar och sånt? Var det att man skulle... Arbetsprover. Man fick lämna in exempel på dem. Så jag tillbringade något halvår där och var ute och tecknade träd och grejer. Så tyckte de att ja, den här grabben kanske kan bli något. Vad var det som gjorde det att du kom in där? Ingen aning. Nej. Det är nog en slump. Men för mig betyder det mycket. Av de här åren som har varit tidigare, där vet du den bästa år när jag är på Konstfack. Vilket, är det något som du kan säga så här, det här är ett av mina sämre? Sämre år? Ja. Ja, det var ju inte så kul att få hjärtarytmi som jag fick i början på 2000-talet. Det var väldigt obehagligt. Jag blev väldigt trött och hjärtat slår otakt. Ja, men det är ju fixat nu med alla konstens regler. Jag har en liten maskin i kroppen som heter pacemaker. Den sköter sig. Jag hörde att du när du var där så frågade också läkaren någonting. Om pacemaker. Du frågade väl så här, hur länge den... Ja, just det. Nej, men den säckade. Han sa att den skulle hålla på betydligt längre. Men den började krokna förra året, så att jag har faktiskt bytt modell på den. Vem sa, är det så 219 månader eller något sånt där? Skulle den, ja, visst. Den skulle ha räckt betydligt längre än den gjorde. Men nu, det är fixat nu, så att... Nu har den en bättre ultramodell. Jag vet inte vad de stoppar in, men förmodligen hoppas jag att det var en... Från början var de ju väldigt stora och nu är de ju rätt så behagliga. Första pacemakern såg ut som en ishockeypuck. Det är inget kul att ha innanför skinnet. Ja, vad kul. Äntligen prata sjukdomar. Ja. Jag har skrivit ner några grejer som säkert många vet om dig, men många också inte visste om dig. Saker man inte visste om Lasse Åberg. Och en är då att du har ett, inte tungt kriminellt förflutet, men du har ändå ett kriminellt förflutet. Ja. Jo, nästan alla barn har någon period där de testar gränserna. Och jag gick ju då i Kristinebergs skola och där var ett gäng då som det kallas för att pickla. Man gick till Tempo då vid Fridhemsplan och så stal man småsaker. Jag snattade, just det. Och jag prövade att snatta, men jag hade inte riktigt nerverna för det. Så att jag, från att bli tjuv så blev jag hälare istället. Så att jag bytte till med de här grejerna som killarna snodde mot att jag gjorde deras läxor, matteläxas. Ja. Men det var då. Det är preskriberat. Sen var det väl någonting också lite mer i modern tid när ni var på någon fågelskådningsplats. Ja, just det. Det var ett program som Ardis Stryver och Torbjörn Axelman och jag gjorde.
då det var en väldigt kul sketch tycker jag. Det, jag var klädd som dirigent och så skulle jag liksom dirigera naturen. Så vi la lite latcho-ljud så det slog taktpinnen i notstället och så började en fågel sjunga när jag började. Och så helt mera fågel och sådär. Då visade sig att stället vi filmade på var ett sådant fågelskyddsområde. Och då var det någon snöd människa som gick förbi och aj då, de står i ett fågelskyddsområde, det ska jag anmäla. Så det gjorde han då. Och då ringde polisen, ja det är Gotlandspolisen. Ni har stått i ett fågelskyddsområde, erkänner du? Ja, då blir det 2 dagsböter av 50 kronor. Så att, det var smidigt. Ja. Vi hoppar vidare på nästa. Jag cyklar ju väldigt mycket, men du har aldrig någonsin ägt en ny cykel. Nu på gamla dagar, men när jag var barn så köpte farsan en begagnad hoj till mig. Fram till dess ägde jag ingen ny cykel och den snoddes dessutom rätt raskt, så att jag fick börja gå igen. Men sen naturligtvis köpte vi nya cyklar. Eftersom vi inte har körkort och bil så är det naturligt sätt att röra sig på ute i glesbygden. Vad har du för cykelhjälm? Jag har cykelhjälm nu för tiden. Det ser väl löjligt ut, men det är löjligt ända till man ramlar och slår i huvudet. Då är det bra. Ja. Vilken färg är det på den du har nu då? En svart med en elektrisk bananaloga på. Ja, det är fantastiskt. Du har ingen mobil och ingen körkort som du sa. Du har ingen mobil eller din... Jo, jag har en mobil nu för tiden. Du har mobil nu för tiden? Mm. Skönt. Det var min förutseende dotter som köpte en mobil när jag började få problem då med hjärtat. Jag tyckte du ska ha en mobil så att du kan kontakta ifall det händer någonting. Men jag glömmer att ha den med mig för det mesta. Och det mesta jag ringer är väl att jag ringer taxi med den. Annars använder jag den inte så mycket. När du ringer taxi eller sådana där ibland och säger så här, hej, jag heter Lasse Åberg, jag ska beställa taxi. Kan någon bara säga då att du är... Jag gillar dina filmer, eller? Nej, men jag har ju... Nu ska man inte göra reklam i de här poddarna, antar jag, men... Jo, det är bara ösa på. Ja, jag använder ju väldigt mycket Bålsta Taxi och där är ju byfåne där ute, så där vet de vem jag är och sådär. Och säger hej och nästan börjar prata väder. Och sen i Stockholm då så är det Top Cab som... också väldigt sympatiska så där att prata med. Som jag ringer taxi, det är i alla fall en relativt stor stad, så säger de, hej Lasse, jaha, har ni någon bil till mig? Ja visst, ett ögonblick. Så det är ju sympatiskt. En annan sak som man inte visste om det är att du har haft i alla fall ett bra att ta filmstjärna på ditt visitkort. Ja, just det, jo. De är tyvärr slut. Jag gjorde en sån här filmis med mig själv. Upprinnelsen till det är att saligen avsomnade Europafilm hade i foajén hade de sån här porträtt utav dåtidens filmstjärnor. Det var Signe Hasso och Hasse Ekman och alla var plåtade av en fotograf som heter Uggla. Jag tror att han är släkt med Magnus Uggla faktiskt. Han hade sån här stiliga porträtt med sån här chilibip kallas det för, med någon skugga bakom och sådär. Hans Ekman satt och rökte så här. Och så frågade man, då hade jag gjort några filmer som hade gått väldigt bra. Då sa de, ska inte du vara med i den här sviten på väggen då? Men då vill jag inte försörja det med ett nytt sånt här porträtt. Utan då gjorde jag en pastisch på den här sortens porträtt då. Där jag... sitter med en stilig hatt och en pipa i mun. Jag kan skicka en så får du ses. Ja. Och sista grejen i det här segmentet. Det är att du känns otroligt snäll och lugn. Men du har ju också
en mörkare sida i dig. Och det är ju att du vill döda folk, tänkte jag säga. Men det vill du inte. Men du kan vara avundsjuk. Väldigt avundsjuk. Har jag sagt det? Ja, avund är en bra drivkraft. Det kan föra en framåt. Är du avundsjuk någon nu? Det är väl snarare så att jag beundrar vissa människor. Och det kan man väl säga en slags avundsjuka. Jag skulle gärna vilja kunna teckna som Jockum och Nordström, och jag skulle gärna vilja spela gitarr som Joey Vadenius och så vidare, men det är ju inte avundsjuka, det är ju, jag tycker de är fantastiska. Så att. När du var 10 år gammal så började du att rita på allting och fick en del beröm för att du ritade bra. Jag började rita så fort jag kunde hålla en penna, antar jag. Men när jag var 10 år så fick jag så mycket beröm, som sagt. Och då började jag säga att jag ska bli tecknare. För att, och det där spädde ju farsan på. Då, han var ju en underbetald metallarbetare. Så han sa att du ska bli reklamtecknare, Lasse. De tjänar en jävla massa stålar. Ja, pappa, sa jag. Och på sätt och vis blev jag ju det då. Eftersom jag har ju jobbat parallellt väldigt mycket i reklambranschen. Du föddes ju i Hofors, men sen 6 månader senare så flyttade ni till Stockholm. Ja, tack pappa och mamma. det var bra att du inte fastnade där. Men det där tyckte jag var intressant också. Då flyttade ni till Fredhäll. Nej, först till Midsommarkransen. Okej. Okay. Men sen så erbjöds farsan och morsan en lägenhet längst ut i Fredhäll då, på Kungsholmen. Och de tvekade väl lite, för det var ju oerhört långt ut. Men som en liten sockerbit då, så fick de bo gratis ett halvår om de kunde tänka sig att ta den här stora ettan där ute i Fredhäll på Vischan. Och så blev det. Så att jag är uppvuxen då i Fredhäll. Som då faktiskt var lite lantligt, för att vi kunde ju spela fotboll på gatan i timmar utan att det kom någon bil, och hade vi någon sån här rop som skrek hets en bil, så tog man undan bollen ett tag. Sen började man lira igen. Det är ett nutida barn har nog svårt att förstå det. Jag är ju en sån generation, jag är ju 34 nu, så jag är ju en sån generation att jag har ju ändå varit med om att det finns möjlighet att spela fotboll i barndomen som inte nutidens barn får på samma sätt, genom att det är telefoner, det är iPads, det är curling. Ja, hur mycket sån sak som helst. Ja. Ja, det är ju har ju visat sig bli ett problem att ungarna rör på sig för lite. De sitter bakom sina skärmar, framför snarare. Och finns ju ett rörelse nu som heter Pep Generation, som de har frågat mig också om jag kan tänka mig att göra någonting för att, ja, påminna barnen om att de ska ut och leka, springa, röra på sig minst en timme om dagen, springa eller gå sina 10 000 steg och inte bara sitta framför skärmen och peta. Tänker du också på att man ska gå de här 10 000 stegen? Man har ju kollat på så här ställen i världen som säkert känner till, där man, de här blåa zonerna där man lever längst, och kollat på vad de gör, och man brukar äta mer så här växtbaserad kost, och familjen har en jättestor påverkan, och sen också att man går mycket. Jag går ju, jag bor ju några kilometer från museet, och där går jag ju fram och tillbaka, så det får bli mina, det blir ungefär, ja, mellan 4 och 5 kilometer. Och det ser jag fram emot faktiskt. Det är skönt att gå eller cykla dit. Vad har du fått med dig av din mamma och pappa då? Är det någonting som de har lärt dig som du har tagit med dig i livet? Ja, jag vet inte. Mamma var ju en väldigt kärleksfull mor och lite hönsmamma sådär. Då mådde väl brorsan och jag bra av. Och farsan var kul faktiskt. Han var släktens clown. Hade kul idéer och väldigt intresserad av jazz.
Och inte så mycket böcker och kultur och sådär, men just musik. Han var ju då en period trummis i flera swingband i Stockholm. Och jag har kvar lite affischer och orkesterbilder med honom. Som är väldigt kul att ha kvar. Jag läste också att du kom in och fick scharlakansfeber på sjukhuset när de trodde att du hade scharlakansfeber. Ja, vi var då i Hofors. För pappa och mamma åkte ju dit då på semestrar och liknande. Och det här var väl någon jul, tror jag. Så blev jag sjuk och de trodde att det var scharlakansfeber. Och det här var ju innan penicillinet hade börjat användas. Det var ju uppfunnet då av Fleming, men det var innan de hade börjat använda det i stor skala. Så att då åkte de iväg med mig till Söderhamn, vilket är en bit bort. Och blev inlagd där och det visade sig att jag inte hade scharlakansfeber, men jag fick det där på sjukhuset. Fy fan, vad drygt. Ja, det var lite nitlott. Så där låg jag då... Knottrig. Ja, jag var 4-5 års åldern. Och på den tiden var inte föräldrarna med då på sjukhuset, utan de bara lämnade ungarna. Och, jag vet inte, de fick väl inte vara med, tror jag. Det var väl inget kul för dem att lämna mig där heller. Men jag låg rätt så länge också, så att då tror jag att det måste vara lite personlighetsformande för mig, för att jag på något sätt fick jag den här känslan att nu grabben, nu får du ta hand om dig själv. Nu att kapsla in mig lite i dagdrömmar. Så det var nog en pers för mig. Minns du vad du gjorde där då när du låg där med hög feber? Var det mycket barn med scharlakansfeber i samma rum? Eller? Jag kommer inte ihåg. Jag var ju så liten. Va? Jag kommer ihåg när de hämtade mig. Farfar var med och då var jag så svag så jag kunde inte gå upp för en trappa. Jag hade legat länge då. Fick någon ögonsjukdom också på kuppen. Det var inget kul. Vidare det var synd om lille Lars där på den verkligen. Tiden. Verkligen. Du gjorde värnplikten också i Norrtälje. Är det någonting där du har tagit med dig till, man kan säga, debuten av den storslagna filmen? Ja, faktiskt. Jag gjorde också en repmånad faktiskt. Och det var ju en lekstuga. Jag har ju en undertitel där, hur man gör pojkar av män. Och det är alldeles underbart för folk som är fastlåsta i näringslivet och får ledigt och springa ut i skogen och barnslas och dricka pilsner och garva och prata och sådär. Ja. Om man nu bortser från det här allvarliga syftet att man ska skjuta ihjäl andra människor, så är det ju lite camping över det hela. Och det försökte jag ta fram då i repmånad. Vad är det för moment då som du minns från din värnpliktstid? Är det något som du kände var det en värdelös tid eller var det? Det var en avslipande tid socialt, därför att du bodde ju ihop med 5 andra grabbar i ett rum. Och man fick lära sig liksom på ett smidigt sätt att vara med varann och inte kräva så mycket utrymme själv utan anpassa sig. Och det blev en slags kamratskap som det är ett minne för livet. Mm. Men jag gjorde lumpen också. Jag gjorde lumpen som röjdykare. Och det var en av alla åren nu hittills, så har ju det året varit det som har vart mest annorlunda. Ja. Alltså man minns det ju. Alltså det känns som att det var så långt. Åren har bara flytit iväg lite innan och efter, men det där var ju någonting varje dag räknas. Det var något helt annorlunda. Och jag togs ut till någon sån här, det heter inte korporal i luftvärnet, det heter konstapel. Jag fick en konstapelutbildning. Låt som kling och klang. Konstapelutbildning, det är polisutbildning? Eller? Nej, det är inte det. Det heter, alltså korporal heter det inom armén, men i luftvärnet heter det konstapel då. Av någon anledning. Fråga mig inte varför. Var du sugen på att göra en karriär inom försvaret? Nej, det var jag inte.
Jag hade inga sådana ambitioner. Det skulle ju varit lite speciellt att se om det var så att det blev krig då. Du skulle bli tvungen att dra ut i krig. Vad skulle dina uppgifter varit då? Vad gjorde du för något inom? Jag fick en utbildning på någonting som inte finns längre. En eldledningsradar hette det. Man skulle också pejla in flygplan och så skulle luftvärnskanonerna skjuta på dem. Och det var några gamla maskiner som de hade ärvt från första världskriget nästan, som vi fick lära oss. Hoppas de inte finns kvar, för de såg redan då ut som de borde vara hemma på historiska museet. Ja. Och efter det här du kom in på Konstfack och sen gjorde du massa filmer och produktioner. Sen så kan vi dra fram till Repmånad då, som blev en superstor succé. Ja, till vår stora förvåning, för vi gjorde ju den med rätt så lätt handlag. Men den fyllde någon lucka där. Att vi blev väldigt förvånade. Hela början med att en kille som heter Bosse Jonsson ringde mig på 70-talet och han hade sett några av mina tv-program och så sa han, kan vi inte försöka? Han hade slutat på TV2. Han var vice vd på TV2 då. Och starta eget filmbolag. Så sa han, kan vi inte försöka göra en långfilm och försöka göra en sån här igenkänningskomedi, eller recognition comedy som det kallas för, som inte är buskis, utan som snarare är så här gör vi svenskar i olika sammanhang. Och då blev första försöket blev då Repmånad, för han var gammal underofficer, gått sån utbildning. Och prövade vi det. Och vi fick faktiskt lite skrivhjälp där också utav Lars Molin, den duktiga manusförfattaren och regissören. Är det någonting du minns från den då som var lite extra kul, eller något som ni inte trodde skulle bli bra men blev en total succé på den eller något? Jag tycker att skildringen av tjejerna på slutet är rätt kul, för att det, jag tycker, jag är väldigt nöjd med sista repliken där Monica Dominic säger, gud vad karar är barnsliga. Och sen de har sina poänger, de slår upp tält på en golfbana och liknande det. Och den scen som har nypt mest hos folk, det är ju när en stridsdomare säger åt en lastbil, du får inte åka över den här bron för den är sprängd. Och då åker de in till en färgaffär och köper lite färg och skriver helikopter på bilen, och så åker de bara förbi. Den talar folk om. Så. Ja, fantastiskt. Det måste vara så himla roligt att göra alla de här filmerna, för att, så här, att verkligen också saker som man själv tänker på, det här skulle vara så himla kul att testa, att ni bara testar och gör dem och sen så här verklighet av dem på film. Ja, jag kan säga då, jag ska bli lite allvarlig, att förarbetet är väldigt kul. Filmningen kan vara rätt så jobbig, eftersom jag har valt att vara auteur, som det heter, både vara framför och bakom kameran. Och sen så är redigeringsarbetet väldigt kul. Så att före och efter är kul, men själva filmningen är rätt påfrestande för mig. Ja. Men det är klart att det har varit kul. Vadå? Det är minnen för livet. Är det någonting som du har skulle velat göra men som hamnade på att nej, men det här kan vi inte göra? Det måste ha varit många sådana saker som låg på ritbordet, men det är så här, nej, men den här scenen, det där är... Ja, det är klart man klipper bort vissa grejer där. Vi hade någon sån där som jag tyckte var lite försökta tigags, att Stig Helmer skulle gå in på toaletten på Arlanda och möter en kille som har varit på toaletten och han har bägge armarna gipsade. Men den klippte vi bort av någon anledning. Men jag tyckte det var kul. Aha, men det stoppade flödet lite. Att Stig Helmer undrade då
hur han har kissa. Om bägge armarna är gipsade i Mitella så här. Hur fan han fixar det där? Ja. Det finns massor. Och sen blev det ju verkligen en megastor succé med Sällskapsresan filmen och golf och... Ja, vi listade faktiskt, Bosse och jag, vi listade tänkbara ämnen, och det måste ju vara sådana här massrörelser som vi svenskar gör då. Och då är ju charterresorna en rätt stor grej. Och, Soundtrip. Ja, och vi var ju inne naturligtvis på camping och den biten också. Och ett tag tänkte jag göra en film som heter 40, som skulle handla om 40-årskrisen, men den själv dog. Ja, det finns mycket. Ni har gjort mycket, men det finns också mycket. Här så finns det mycket kvar att göra. Om ni skulle bara fortsätta bara trycka ut massor av filmer. Ni gjorde ju filmer där så sjukt mycket. Men jag hörde även den här grejen med golf. Golffilmen som gjorde att det var typ 250 000 som spelade golf innan. Och sen efter när jag släppte filmen så gjorde ni en sättning igång jävla rörelse i hela Sverige. Vilket gjorde att det blev över en halv miljon som började. Det var väl inte bara vi, men golfen boomade ju då. Så att det fördubblades antalet. Det var svårt att komma in på få med, bli medlem i en golfklubb runt 90. Så att det hände någonting där. Och filmen bidrog lite till det också kanske. Det måste ha varit många som tackar er då. Alltså alla som äger de här liksom golfklubbarna. Du måste ju fått hur många så här, jag vet inte vad heter, frikort som helst. Bara, kom och spela på min bana, du är välkommen när du vill. Och så. Ja, det startades ju någonting som typ svensk Ryder Cup mellan Gotland och fastlandet, som heter Stig Helmer Cup och sådär. Så att det hade en viss påverkan, ja. Jag tänkte här att vi kan lyssna på ett gäng repliker som har gått under åren, som verkligen har satt sig fast ordentligt. Har du liksom några, en topp 2, topp 3 lista av dina favoriter? Nej, det kan jag väl inte säga. Jag lägger ju väldigt mycket energi på att få rätt tonträff så där. Och jag vill då säga att folk tror att vi improviserar mycket, men nästan varenda replik är skriven, va? I manuset. Så att, men det är ju en känsla av makt att kunna lägga såna här repliker i folks munnar och bestämma vad de ska säga. Så det är alldeles underbart att skriva en manus, tycker jag. Det är roligt. Hur kom ni på dem då? Har du något läge där som har blivit en väldigt... Filmskapande handlar i stort sett om vånda och post-it-lappar. För att det är väldigt svårt att hålla 90 minuter i huvudet, så att man måste göra någon slags flödesschema på väggen eller på golvet. Och då använder man post-it-lappar. Och sen så börjar det med att man väljer ämne, sen väljer man vilka karaktärer ska vara med. Och slutligen då, var ska de säga och vilka situationer ska de hamna i. Så att det är väl gången, grovt förenklat. Och sen så måste ni ta med mycket också så här vardagssituationer, att ni går i någon matbutik och sen hör ni någon säga något, eller ni så här för att kunna vara med om något. Det är ju en slags avsökning av vårt beteende, vi svenskar, när vi är på charterresa och liknande. Vad gör vi? Nu i mars gick ju din parkamrat som i filmen heter Ole Bramserud Skolmen bort. Ja. Hur kändes det? Ja, det är inte bara han, utan det är som det går någon slags epidemi runt om. Och det antar jag att alla som är i min ålder är med om. Att folk lämnar detta jordeliv. Min producentvän Bosse Jonsson gick ju också bort. Och en kille som heter Lasse Haldenberg som var med i filmerna har också gått bort. Och Tor Isedal i SOS har gått bort. Kim Andersson. Och Björn Granat. Men ja, det är ju så.
Det på något sätt har det här blivit så att den här epoken är över nu. På gott och ont. För min del. Jag menar att den är över för din del? Nej, jag kommer med största sannolikhet inte att göra någon mer film. Nej. Nej. Det där som du pratar om har jag själv tänkt på en del. Men jag har inte kommit till den åldern där folk i min så här närhet. Jag har sett när min mormor var där och det börjar bli det här fenomenet att folk som man haft väldigt nära börjar försvinna. Mm. Du har säkert också tänkt på det innan den dagen liksom kom att folk i närheten börjar försvinna, men hur var det att komma hit där det faktiskt sker? Där man kanske flera gånger per år får ett rätt så här tufft besked. Ja, det är bara att förtränga och tugga i sig det och fortsätta försöka. Man blir ju, en av effekterna är ju att du börjar ju ta hand om ditt eget liv, de små detaljerna, och värdesätta det på ett annat sätt. Jag kan ju fortsätta listan då, med Brasse och Magnus och Gösta Ekman, och jag menar, det är hur många som helst som har, Loffe, Janne Karlsson, det är en otroligt gäng som har bara stuckit de senaste åren. Vad är det för saker som du har? Du spelar tennis. Du käkar din dunderfrukost. Bamses dunder. Stig Helmers dunderfrukost varje morgon. Men diverse. Är det några andra saker som du gör för att känna så att nej, men det här gör jag för att ta hand om mig själv? Eller vara mer positiv eller må bättre? Eller så? Ja, jag mår ju som bäst när jag tar det lite lugnt. När jag tecknar, då kan jag lyssna på musik samtidigt och ha såna stilla perioder, och sen ha lite fartsträckor då och då. Det trivs jag också med. Så att, och jag har ju då varit freelancer hela mitt liv. Jag hade min sista fasta anställning 1958. Så att, ja, att bli pensionär för min del innebar ingen större förändring. Det har ju gör samma saker nu som jag gjorde innan. Jag hörde bara härom veckan, så hade jag någon här som vi pratade igen om hjärnan, och då hade det visat sig att hjärnan, man tappar ju, jag vet inte hur mycket procent av sin hjärna efter typ 30, men den förmultrar ju med åldern, hjärnan i alla fall. Men då hade man hittat att de som håller på med meditation så går det betydligt saktare, och vissa var det verkligen, när det var runt, jag för mig att det var runt 50-60 någonstans, så var hjärnan exakt likadan som en 25-åring. Alltså att den hade verkligen avstannat i det här, att den blev mindre och mindre. Just av den här meditationen, alltså icke-stress, lugn och vara i någonting. Och det måste vara exakt samma sak som du får när du är inne i ditt tecknande. Ja, jag får så kallad kattklocka. Man tappar tid, alltså man tänker inte på tiden. Man kan sitta i flera timmar och inte märka att tiden går. Och det känner jag är bra för mig då. Man fastnar i något sånt här, på något tunnelseende, sitter och håller på med sin bild då. Vad är du inne och tecknar mest nu, eller vad tycker du är mest kul? Jag gör ju jag har ju hittat någon slags nisch där jag gör bilder som har någon knorr så där. Det får inte bara vara så att jag går ut och ritar något, tecknar av något vackert landskap eller så. Det måste hela tiden vara någon liten idé bakom. Och när jag kommer på såna idéer så får jag ner dem i en liten anteckningsbok, och så gör jag vissa av dem där. Så. Och den senaste bilden jag gjorde, den heter World Cow. Det är alltså en ko med världskartan på oss i svart, som inte blev så dum.
Och jag listar, jag har flera bilder som ligger och väntar också. Så att, men vad symboliserar World Cow? World Cow. Vad symboliserar den för något? Är det en kossa? Det är en liten lustighet. Kossor har ju alltid svartvit, den rasen, den här svartvita kossan, vad de nu heter. Och jag har ju letat efter naturligtvis Mickey Mouse på väldigt många kor och hittat också perfekta mussehuvud på en del kor. Men så tänkte jag att jag ska göra något annat med den här koteckningen då. Och då tog jag världskartan. Mercators variant fick jag lära mig att det heter. Det finns olika varianter på hur kartor tecknas. Men Mercator, det är den här utbredningen då. Men man har Amerika och sen Sydamerika, Afrika. Jag såg en annan teckning där det var en pistol med blommor som sköts ut. Ja, just det, just det. Det är Love and Peace. Eller Peace and Love heter det. Och då jag tänkte på när hippietjejerna då på 60-talet gick fram till nationalgardet och stoppade ner blommorna i deras gevärspipor. De stod ju på vaktar och fick inte röra sig, och de här jättevackra flickorna, hippietjejerna, kom fram och log mot dem och stoppade ner blommor i deras gevär. Det är en väldigt vacker symbolhandling, tycker jag. Ja, nej. Den är häftig. Den inspirerade mig till den bilden. Det är, den bilden är ett collage. Blommorna har jag målat och använt lite collage. Pistolen hittade jag i någon gammal Sports Illustrated från 1800-talet. Du tecknar ju också mycket med som Musse Pigg och Kalanka. Jag gör inte det så mycket. Det har blivit det som folk känner igen, men jag tror procentsatsen är väl kanske 10-90. Så att jag gör ju väldigt mycket andra teckningar. Men tack vare att vi har det här museet då med Disney merchandise och serier och serieoriginal och konst, så är det som nyper hos folk. Så det är det de kommer ihåg. Åh, det är han som tecknar Musse. Och det gör inte mig någonting, jag menar det. Det har jag ju gjort några stycken, men 90% är inte Disney-grejer. Vilka Disney-filmer har du gillat bäst? Ja, det var ju de man såg när man var barn. Och i mitt fall är det då såna här förspel, kortfilmer, som jag fick tillfälle att visa då när jag gjorde ett program som heter Disney Time. De här godbitarna. Och en matinéföreställning då utan ett tecknat förspel. Det var ju en förspilld dag. Och sen, ja, naturligtvis de här Snövit, första långfilmen. Och Pinocchio, Bambi. Pinocchio, henne, Bambi. Sen har jag inte sett med Lejonkungen har du sett? Ja, Lejonkungen har sett. Och sen tycker jag de här Toy Story är väldigt välgjorda. Så det är otroligt vad de kan göra med 3D. Hitta Nemo, har du sett den då? Den tycker jag är bra, den här lilla fisken. Ja, jo. Nej, jag har sett bitar av den bara. Bitar. Jo, jag har sett en av dem. Just det stämmer. Jag tänkte att vi ska hoppa in lite igen på lite bananer. Om vi börjar med Electric Banana Band. Hur kom det till? I första serien av Trasan Apensson, Julens konung, så köpte vi in såna här videoklips med och väldigt bra musik, tycker jag. Det var Sparks, det var Blondie och så vidare. Och sen när vi fick göra en till serie, beroende på att de hade goofat med första serien, och
avmagnetiserat den, så tänkte jag då vi struntar i de här inköpta, vi startar ett eget band. Och då ringde jag till Janne Schaffer, för han hade ju skrivit vignettmusiken till programmet. Och han var i studio då med egen skiva och några killar, skickliga musiker, Peter Ljung och Pelle Lindvall och liknande. Frågade honom, skulle du kunna tänka dig att vara med i ett band som heter Electric Banana Band? Och sätta på en djurkostym, och det tyckte han lät kul. Och så frågade han de andra som var i studion och spelade i hans platta. Skulle ni kunna tänka er att vara med i ett band som heter Electric Banana Band? Fantastiskt. Och ja, varför inte? Tyckte de var kul då. Och då var det ju tänkt att det skulle vara bara i det programmet. I de programmen vi gjorde skulle vi ha ett eller två låtar med i varje program. Men sen så hörde folk av sig och ville att vi skulle komma ut och lira. Och hade väl en rätt blygsam karriär början på 80-talet, men sen skrev vi lite nya låtar och så hade vi någon ny premiär på Hultsfred. Och sen blev det ju en jättegrej av det. Bananfeber i hela Sverige. Ja, det blev en Maja Piraya och liknande låtar. Så att vi fyllde ju Globen två gånger. Det är helt otroligt, samma dag. Samma dag? Ja. Wow. Helt otroligt. Och sen var har jag gjort väldigt mycket märkliga spelningar, men Sweden Rock var ju ett märkligt också. Det var med 30 000 hårdrockare som står och gör Pirayan där. Det är så roligt ju. Vi måste spela den här faktiskt. Här kommer Pirayan. Min Piraya Maja. Nu är vi inne på 39:e året. Vi har väl fyra spelningar i sommar i alla fall. Men nu klingar det väl av så småningom, men det har ju varit latcho. Jäkligt roligt. Drog igång det för nästan 40 år sedan. Och det är liksom, det är ingen one hit wonder där, att det är en sommar. Nej, Monica. Nej, inte riktigt. Och här lyssnar vi på Min Piraya Maja. Var det du som skrev den här? Det går till så här att jag skriver texterna som jag sen skickar över till Schaffer, och så skriver han musiken. Så har vi gjort hela tiden. Och sen är Klasse då lekledare, så att det är våra uppgifter så att säga i bandet. Men hur kom du på själva Pirayan? För att alltså det här, jag minns ju, jag har ju sjungit den här miljoner gånger själv. Alla gick runt där och gjorde Piraya-danser och allt möjligt. Så här. Men Piraya är ju inget vi har i Sverige. Alltså det var ju inte ett erkänt ord i Sverige innan. Jag kanske var lite inspirerad av Povel. Han har ju gjort, han tycker det är så synd om alla elaka djur som Kalle Kobra och Tvigge T-skjärt och det gänget, så att han ville skriva låtar om några andra djur än Bäbe, Vita Lamm och det här Jolmet. Och jag var väl lite inspirerad på väl där, så tänkte att du gör en låt om en piraya. Och en annan låt som jag också lyssnade på bara under gårdagen, men det gjorde ändå att på något sätt så kom det ju fram minnen från en barndom som gjorde att jag vaknade och kallsvettig en natt. Och det var ju Olyckans sång. Hans garv där också. Ja, det är stort. Han demonisk. Och Teddan gjorde det där väldigt bra. Kanske lite för bra, för att det är väldigt många 40-åringar som kommer fram och säger att åh, vad rädd jag var för olyckan. Jag var inbjuden till riksdagen på någon lunch och då kom dåvarande finansministern Anders Borg fram till mig. Och det första han sa var, gud vad jag var rädd för olyckan. Fantastiskt. Och sen en klassiker. Vi måste ju hoppa in på
banankontakt. Banankontakt, vi lyssnar här. Den är ju fantastisk. Den är också bara satt sig. Om man gick runt där som en jävla zombie-robot som har banankontakter, kontakter och bananer. Hur skriver man en sån låt? Det här var ju en liten pastisch på Närkontakt av tredje graden, var det någon Spielberg, tror jag. Någon film som heter, kanske inte var Spielberg förresten, men och den talas det mycket om, och då tänkte jag dessutom är banankontakt lite kul där, för att det är ju egentligen en liten elektrisk grej som, ja, ser inte ut som en banan dessutom, men kallas för banankontakt. Den är rak. Ja, den är rak. Så det är en lek med ord, men det har ju blivit min grej lite så. Och sen ett annat, när man skulle lyssna på den här pelikanen. Det var fin miljölåt det här, tycker jag. Ja, den var ju en beställning faktiskt från Håll Sverige Rent. Att, vi har ju fått, jag skrev ju en Världens Barn ville också att vi skulle göra någon låt. Och då gjorde vi en låt som man heter Man måste bry sig om hur ungarna mår. Vi har fått som uppgift att göra någon slags kampanjlåt för olika grejer. Men är det någonting som du själv har haft som mål med det du gör, att du vill göra världen lite gladare, lite bättre eller locka till mer skratt? Är det något? Framförallt gladare, tror jag. Jag gör ju, när det gäller mina bilder, så gör jag dem dels för att roa mig själv och förhoppningsvis andra då. Samma sak med sångtexterna. Det ska alltid vara någon liten knorr eller något annorlunda i dem. Du får inte bara vara någon här, jag brukar kalla det för barnjolm. Att man skjuter under ungarnas nivå på något sätt. De kan gott få lära sig vad en piraya är. Precis. Skippa ekon, sattegranen och de här dängorna. Jo, men de hade ju sin tid. Har du själv blivit starstruck någon gång under dina dagar? Jo, det har jag. Många gånger. Ja, på 90-talet var vi ju nere i Cannes då med min producenten och jag. Och då bodde vi på sånt där filmstjärnehotell. Och jag hade på mig någon Electric Banana-tröja. Så kommer Jack Nicholson förbi och pekar på den och säger bananas. Och när jag skulle åka upp till mitt rum i hissen står Danny Kaye. Och Melina Mercouri satt på terrassen där. Och wow. Jag kommer ihåg att vi var ute på en lunch med Bibi Andersson faktiskt. Och några till. Och satt på ett sånt här flåsigt ställe som heter Eden Rock. Och då kommer det fram tre amerikaner till vårt bord. Och ska, de blir starstruck av Bibi Andersson då. Det är Bergman och hela den biten. Och de tre är då Harrison Ford, Steven Spielberg och hans, wow, Harrison Fords fru. Så det är väldigt kaxigt. Ja. Har du själv varit att många har darrat när de har kommit fram och ska ta någon bild med dig eller så där? Nej, men det är väldigt många selfies, kan jag säga. Det är väldigt många. Fick du mycket beundrarbrev när du släppte typ Sällskapsresan, filmerna och sånt där? Jag får lite brev då och då. Folk som tigger autografer och sådär, men inte
så att det på något sätt är besvärande. Det är lite kul och känns som lite publikkontakt. Sådär. Du har inte fått att folk ska skicka hem så här trosor till dig eller sånt där? Men jag är väl inte i den branschen riktigt. Det är väl de här riktiga rockikonerna. Men jag kan ju nämna att det... När jag var ner på bokmässan så kom en av Hollywoodfruarna, Maria Montazami, fram till mig och hade sett mig när hon var liten på tv och sådär. Och så stod vi och pratade lite och så kom fram en tonårstjej som blev otroligt starstruck av henne. Och frågade, får jag ta en bild? Får jag ta en bild, Maria? Ja, visst. Och så sa tonårstjejen till mig, du med mustaschen, kan du flytta på det? Att, ja. You can't reach them all, can you? Nej, nej. Hur träffades du och din fru Inger? På Konstfack. Hon gick på textil och jag gick på grafisk form. Ja. Reklam, som det hette på den tiden. Jag läste också att det var ett tag när det var den här superhektiska perioden att ni hade en lite tufft i en relation också. Ja, när ni spelade in mycket filmer, att det tog på er en relation. Att du var borta mycket och sådär. Ja, det var jag ju. Ja, tog på relationen vet jag inte. Men hon fick ju ta hand om barnen väldigt mycket. Och jag drog hem kulorna till hyran. Det är en väldigt normal situation för de flesta familjer. Är det något du ångrar i livet? Det brukar man ju inte ha. De flesta brukar ju typ svara nej på det. Men är det något du ångrar i livet? Nej. Det kan jag väl inte säga. Ingenting som jag kan dra fram ur själen på rak arm i alla fall. Jag tycker att jag har lyckats rätt så bra med de projekt jag har satt igång. Vad är bland de bästa liksom, tipsen som du har lärt dig av någon annan då? Som du har liksom, tagit med dig i livet? Är det någon som har varit din förebild och har tagit med dig någonting? Ja, det är ju väldigt ångest och väldigt rädsla när man sätter igång ett filmprojekt. Men då har jag ju lärt mig det att ta en dag i taget. Men inte omfatta hela. Utan pinna på med det lite då och då sådär. Så småningom så har du gjort filmen. Jag är ju skitskraj när jag sätter igång ett sånt 40-50 miljoners projekt. Och även kommer någon att vilja se det här och så vidare. Du vet, vanliga kreativa ångesten. Så. Är du orolig vad kritiker och sånt ska skriva också? Ja, jag blir sur om folk, men så jag brukar lugna ner mig med att säga att den snubben som man skriver det här, vi har förmodligen inte samma smak när det gäller brudar eller mat eller böcker, så att varför ska han just älska mig? Är det något som något mått eller någonting som du har levt efter? Ja, jag har en sån där skämtmotto som jag skrev upp på. Jag arbetar så fort jag får en ledig stund. Ja, det är bra. Arbetar så fort jag får en ledig stund. Jag läste någon annan som var på något så här sommarställe. Jag arbetar så fort jag får en ledig stund. Det är bra. Det stod det så här. Hur var den? Det var en bild på en groda. Och sen så stod det jag jobbade idag, men jag ska snart börja jobba men blev inte klar. Så jag, ja, just det. Hur är det den går? Jag har sett den också. Ja. Idag gjorde jag ingenting. Ja. Jag hann inte klart, så imorgon ska jag fortsätta med det. Så var det. Mm. Idag gjorde jag ingenting, men jag hann inte klart. Jag läste en annan grodgrej också som är lite kul. Nej, vi skippar den. Skit. Jag fastnar på den. Skit. Den kommer snart. Skit i den grodgrejen i alla fall. Ja. Det är en grodgrej. Jag är en grodgrej från, jag är en groda på mig här. Jaha. Röjdykargrodan. Ansel, våran grodgud. Jaha. Trevligt. Ni hade ingen gud när ni sköt ner flygplansgudarna.
Okej. Ni hade ingen när du låg i lumpen. Nej. Men här fick vi i lumpen. Aha. När jag var på röjdykt då fick man när man klarade det. Jo, men du är röjdykare, det är klart att du ska ha en groda. Måste man ha en groda på sig. Idag gjorde jag ingenting, jag är inte klar. Får fortsätta imorgon. Ja, just det. Jag tänkte vi kommer in på de sista frågorna nu. Och då har jag första, har du någon bok att rekommendera? Någon du läst som du tycker har varit extra bra? Ja, det är så många, va? Och de är så olika så det är svårt att plocka ut någon sådär som vi är en läsande familj, så att det sista tiden har jag läst mycket biografier. Men sen gillar jag alltså lite underliga böcker. Så där. Det finns en tjej som heter Shalansky som har skrivit en bok om fiktiva öar som jag tyckte väldigt mycket om. Men den är väldigt fiktiva märklig. Öar? Alltså ja, öar hon har hittat som... två olika öar som hon skriver om som de hade funnits. Men skulle det kunna vara typ så här elefantön som bara är elefanter på? Eller är det... Ja, fast det har inte fullt så förenklat, utan hon hittade... Det är sån här pseudovetenskapligt. Det är väldigt kul. Men är det overkligt så på det sättet att just på de öarna är det massa konstiga saker? Det är som att läsa vilken reseskildring som helst, bara det att öarna finns inte. Aha. Väldigt fint gjort. Aha. Aha. Tror du, så den rekommenderar jag. Den är kul. Alltså öar som inte finns. Mm. Tror du på några utomjordiska varelser? Jag tittade på ett väldigt intressant program häromdagen om de här svarta hål. Och det är ju... Då känner man att den här blöta klumpen vi har uppe bakom pannbenet, det är inte mycket att komma med. När man pratar om svarta hål som är lika stora som vårt solsystem till exempel. Dessa otroliga, ofattbara avstånd. Kort sagt så är jag väl inte helt övertygad om att det finns någonting som vi skulle kunna känna igen inom räckhåll. Några rymdvarelser sådär. Kanske finns bananvarelser där ute. Ja. Bananen. Men det som jag funderar på flera gånger i alla fall, det är det här som du pratar om, det är också Lasse, men det här avståndet, alltså att vad är på andra sidan hela tiden. Ja. Att det går ju inte i våran hjärna. Nej. Som vi skapar, vi tycker att vi är ganska smarta, men det finns ju så otroligt mycket mer. Och jag kan också tycka att våran hjärna är ett... Jag vet inte hur mycket IQ en hund har eller en katt har. Men det krävs för 20 för att öppna en dörr. Och vi har väl kanske 100 till 120 där någonstans. Mm. Vissa högre, vissa lägre. Men det är ju fortfarande, det är ju inte så att vi har 100 000 IQ. Eller 1 miljard IQ. Alltså det finns ju så mycket mer. Och det... Jag har sagt att få oss att förstå detta ofattbara som rymden är då. Det är... Det är som att lära en gråsugga att räkna på miniräknare, och det går inte. Nu är ju just det här Einsteins teori där, har man kommit fram till att det stämmer ju faktiskt, det här med händelsehorisont och vågor och en densitet som suger åt sig allt och så vidare. Ja, vad värsta vetenskapligt det här blev. Ja. Ja, det var inte meningen. Nej, får beklaga. Hur ser tiden ut för dig nu? Framöver, i år, 2019. Ska käka lite tårta, hänga lite på museet. Ja, det är några spelningar med bandet och sen...
är det mycket museet faktiskt. Just sommarhalvåret är det en intensiv period. Och jag försöker vara där så mycket jag kan. Och nu har vi en jättekul utställning med Fem myror killen Ove Gustafsson som illustrerade Fem myror och elefanterna där. Som för övrigt är klasskamrat med mig från Karlsfack. Han har gjort fina bilder som hänger. Och sen vi byter utställning 2 gånger om året och har haft väldigt roliga utställningar faktiskt. Har du något mer lockande som är i utställningen nu som är lite extra populärt? Jag lever lite ur hand i mun så där. Det får ju erbjudanden hela tiden som jag ska säga bulebä till. Och det brukar bli en 4-5 utställningar per år och spelningar. Och mellan det så är det tecknande och lite museet och sådär. Det vill säga att framsläpa mina dagar. Om det är så att man ska komma i kontakt med dig eller följa de grejerna du gör, hur gör man då? Ja, det är väl att gå in på museets hemsida. Det är bara att googla på Lasse Åberg så kommer det upp. Jo, nu kommer jag på det där. Grodgrejen. Time flies when you have fun. Eller som Kermit säger, time's fun when you have flies. Ja, det var härligt också. Jag får väl lägga till minnet. Time flies when you have fun. Härligt. Stort tack att du gästade Lasse Åberg. Ja, tack själv. Underbart att prata om sig själv.